Boffin. Boffin är chef på en bank i Bradford i West Virginia. Clawfinger och vi spelar rap metal. Just nu sitter vi här och väldigt snälla, men jag kan bli förbannad också. Det är oftast då texter kommer för min del. Vad blir du förbannad på? Jag blir förbannad på drogmissbruk, på rasism, ökade våldet, allt. Det finns mycket att bli förbannad på, tycker jag. När Zack är arg skriver han texter om rasism, våld och droger. Och i videorna ser bandet ut som riktigt hårda, elaka rockare. Men i själva verket så är de faktiskt snälla pojkar vars turnéminnen påminner mest om en scoutkårs sommarutflykt. Just det, jag skulle ju spika upp en tavla på väggen och då så hade jag redan hängt upp en annan tavla så att när jag slog i den första då lossade den andra. Och då är ju sprack glaset. Vi är inte intresserade av att leva upp till den här stinkande rockmytegrejen. Det är så bara så jävla patetiskt och banalt. Så, ja. Och det vill vi inte. Vädret, Marie. Det har kommit in.